Då ska vi hälsa publiken hjärtligt välkommen till årets DM som genomförs här i Umeå sporthall, eller Gamla hallen heter den nu för tiden. Och vi har två klubbar som ställer upp. Det är då från Vilhelmina och IFK Umeå. Och vi ska börja med presentationen och vi börjar då med den tävlande i damklassen från IFK Umeå, Matilda Ahlström. Och då tittar vi på herrarna och där har vi från IFK Umeå två stycken tävlande i klassen 56, under 56, och det är från IFK Umeå alltså Hampus Hellgren. Och han får möta sin klubbkompis då, Hampus Nilsson. Sen har vi en ensam startande i klassen 69 och det är från Vilhelmina TK, David Viljebrandt. Och sen har vi en liten duell här i klassen, det gäller att säga rätt här, Johnny. 85, jag höll på att säga 84, men det är 94, 85. I klassen 85, men de väger mycket mindre än vad de kan göra. Det är alltså David Öhman, IFK Umeå. Och han möter den verkliga veteranen, Johnny Kärkinen från Vilhelmina TK. Och som sagt, vi hoppas det här ska bli en trevlig tävling och med stöd från publiken så tror jag vi kan få en trevlig stund tillsammans. Och vad gör man som publik när du kommer in och lyfter? Så där är jag, tackar. Så då ska vi lycka till, Hampus. Vikten är alltså 18 kilo, varsågod. Kom igen, Hampus. Spänn magen. Bra. Ja, det såg mycket bra ut. Fortsätt med det nog. Då tycker vi taggar upp han här och ger honom ordentligt stöd i denna fall. Och så hoppas vi på att det här blir ett snyggt personligt rekord. Nu har vi lagt på 22 kilo och chans till ett nytt ytterligare personligt rekord med 2 kilo till från Hampus. Nu håller vi alla tummar och så ger vi honom ordentligt stöd. Ja, det ska bli spännande. Jag anser han var 12 år ändå. Ja. Spänn magen. Nu går lätt. Kom igen nu då. Då kommer Hampus här och då gör det som publiken brukar. Jag önskar dig lycka till i dagens tävling, Hampus, och hoppas på ett personligt rekord i första lyft. Kom igen, Hampus. Ja. Bra. Jättebra. Det. Det är så bara pengar. Mycket jobbat. Grattis till min person till då. Matilda här så kan fixa ut det här. Och då säger vi lycka till. Kom igen, Matilda. Håll. Håll. Ner. Ja, nu smällde till bara ordentligt. Det var godkänt på er. Ja, tryckte det. Men en ordentlig applåd. De fixade vikten också. Vi håller alla tummar. Varsågod, Matilda. Kom igen, Matilda. Ja, det gör jag. Går under lite. Kom igen då. Ja, håll den då. Så ja. Ner. Ja, det var 2-1 godkänt. Se om Hampus kan putsa sitt nysatta personliga med ytterligare hela 3 kilo. Han satte ju personligt i sitt första försök. Och nu är chansen att eventuellt höja med ytterligare 3 kilo. Så att vi ger honom en startad applåd och så hoppas vi att det här går vägen. Och vi säger lycka till. Varsågod. Hej, går det? Ja. Bra!
Ner. Och så säger vi lycka till. Känns det färs med hela 7 kilo från förra tävling. Kom igen nu. Den ska du ha. Ja! Ner. Kanon! Kanon! Faktiskt! Ursäkta att jag skriker. Nu går han in på den vikten. Och vi önskar dig lycka till. Varsågod, David. Nu kommer vi igen, Johnny. Skärpning nu. Varsågod. Men det här är en ansenlig vikt. Han väger bara 66 kilo, så att det här är rejäla tyngder att lyfta på. Ja, vi håller tummarna. Varsågod, David. Vi önskar dig lycka till. På 83 kilo. Och David tävlar mot Johnny. Han är tvungen att ta den här vikten om man ska passera Johnny. Då ger vi David den här frågan att han ska lyfta på. Kör på. Kom igen, Borg.